Ja, tjena, Dirtbike Diggers. Välkomna till Endurorutan. Idag är det fredag. Det är fredag. Det känns väl bara så skönt att säga ordet fredag. Imorgon är det faktiskt så här att det är SM i Hässleholm. Enduro-SM i Hässleholm, och det är fantastiskt roligt att få lov att ha det här nere också. Jag är funktionär på sträcka 4, SS4 ska vara tidtagningen. Så att det ska bli kul att kolla lite vad folk använder för däck. Jag har testat mycket däck och jag tänkte jag skulle komma tillbaka till er sen lite längre fram med lite däcktips när det gäller enduro. Nu blir det väldigt sådär, man kan säga att det blir väldigt speciellt, för det blir riktig svensk enduro. Det blir lite bök och stök i rötter, lera, lite gräsgärd. Ja, lite av det mesta. Så man ska väl kolla till vad hojarna är skudda med, om det är någonting som är kul. Igår så var vi i Hallandia, jag och min kompis Per. Han som kör gasgas 254-taktaren. Förra torsdagen så var han inne i ett träd och blev trädkramare. Hans gasgas satt fast så in i bänken i ett träd, så vi fick dra loss den. Så han har rättat lite kylar och sånt. Men han sa igår när vi fikade på vägen hem, vi tog en kaffe och en liten kanelsnäckare, att innan året är slut, Lennart, så ska jag köra om det. Så att jag får väl börja träna lite grann. Är det inte så? Så att jag kommer tillbaka under gången här nu med SM:et, och det ska bli hejdundrande kul. Martin Lind är ju involverad i detta också, och det är många duktiga förare, så att jag vet att sträckorna där kommer att bli busiga och tuffa. Jag körde ett SM där 1999, jag körde novemberkåsan där 2003. Jag körde Hovdala-jakten som gick som en vanlig inbjudningstävling förra året, och då var det inte SM. Jag körde där i motionsklassen över en dag. Så att vi håller kontakt, va? Och som sagt, jag gör en bra utvärdering sen och snackar lite med gubbar vad de använder för däck och så vidare. Och sen så tar jag med mig detta in i mina egna tankar och vad jag har haft skutt mina hojar med. Så kan man väl hitta på någonting som är bra. Och en bra helg, Dirtbike Diggers. Kör så det ryker. Håll koll på SM:et. Det ska bli kul. Ciao!